tack för det varma välkomnande som har mött oss här i eftermiddag. Jag har bara en gång tidigare sett en så vacker altartavla som denna. Jag undrar av er hur många av er det är som har varit i Israel. Kan ni tänka er vad det är jag funderar på då? Jag ska berätta det. Det är KFUMs kapell strax väster om Tiberias. Där har man ett stort glas, det är just inte så här många ramar. Och så utanför ligger då Genesarets sjö. Så längre bort om Mount of Beauty, alltså, vad blir det? Saligprisningarnas berg, ja. Och det är mycket vackert, det är ganska likt det här. Jag vet inte hur mycket ni ser när ni sitter, men när man står upp så ser man, har man en väldigt vacker utsikt. Hur många är glada för att vi ska ha bibelstudium? Två stycken, det var inte, alltså det var flera, vad bra. Jag vill inte motfällda och nere. En Lidman, han talade in en skiva, en grammofonskiva en gång för många år sedan. En sån här 78-varvare, och det var en liten betraktelse. Och då läste han det här bibelordet: därför fällar vi icke modet. Nu skulle man ju kunna imitera Lidman. Men därför fällar vi icke modet, om än vår utvärtes människa förgås och förnyas likväl vår invärtes människa. Titta på mig, ni snälla. Så var det en predikant på Gotland. Han var, som vi brukar säga, han var lite nere, lite deprimerad. Och så skulle han gå ner och ha möte, predika, och han var alldeles ifrån sig. Han visste inte vad han skulle säga, och det var väldigt svårt. Så satte han på den där skivan. Och ni kommer ihåg hur det var med de här gamla 78-varvarna. Det blev väldigt lätt hack i dem. Så han satte på den där skivan, och så började Lidman att läsa: därför fällar vi icke modet, icke modet, icke modet, icke modet. Och så där höll det på. Och det ska inte vi göra heller, utan vi ska tacka Gud för en våldsamma nåd att få samlas under så här lyckliga förhållanden på en sån vacker plats som den. Är ni med på det? Tack och lov. Ja, vi skulle ha varit två från början när jag föreslog det här ämnet, alltså de andliga nådegåvorna. Och det är ju ett stort ämne. Man kan tala om det på flera sätt. Man kan göra så att man läser om de andliga nådegåvorna, som till antalet äro, hur många? Jag har lite dialog här nu. Vi tillhör ju Stockholms Riavapistersamling, var det så? Ja. I nio. Och man kan göra så att man penetrerar var och en av dem så där ingående, kan man göra. Men då kommer vi på de här tre samlingarna, av vilka en halvtimme återstår av den första ungefär, inte att komma längre än till, ja, kanske de tre första nådegåvorna. Man kan också göra så att man snuddar vid var och en av dem och försöker få med det primära. Och för det tredje kan man göra så att man gör en ingress här och nu, en inledning, och fortsätter lite grann ikväll och sedan har en liten frågestund efter. Jag fick det uppslaget igår av någon. Jag vill vara flexibel och känna andens ledning. Vi får se hur det blir med det hela. Men idag ska vi i alla fall läsa då till börja med i första Korinterbrevets 12:e kapitel, med början på den första versen. Och alla måste ha biblar. Paulus brev till Korintierna, det 12:e kapitlet, och börjar på den första versen.
kommer inte att läsa så mycket Guds ord just nu, men det är mera ikväll och imorgon förmiddag. Vi ska i alla fall läsa igenom de 11 första verserna i Jesu, vår frälsares namn. Vad nu angår dem som hava andliga gåvor, så vill jag säga eder, mina bröder, hur med dem förhåller sig. I veten att i medan i våren hedningar lät en eder blindvis föras bort till de stumma avgudarna. Därför vill jag nu förklara för eder att liksom ingen som talar i Guds ande säger förbannad var Jesus, så kan ej heller någon säga Jesus är Herre annat än i den helige ande. Nådegåvorna är då många handa, men anden är en och den samme. Tjänsterna är många handa, men Herren är en och den samme. Kraftverkningarna är då många handa, men Gud är en och den samme, han som verkar allt i alla. Men de gåvor i vilka anden uppenbarar sig givas åt var och en, så att de kunna bliva till nytta. Så gives genom anden åt den ena att tala visdomens ord, åt den annan att efter samma ande tala kunskapens ord. Åt den annan gives tro i samma ande, åt den annan gives helbrägdagörelsens gåvor i samma ene ande. Åt den annan gives gåvan att utföra kraftgärningar, åt den annan att profetera, åt den annan att skilja mellan andar, åt den annan att tala tungomål på olika sätt, åt en annan att uttyda när någon talar tungomål. Men allt detta verkar den samme ene anden, är det att han allt efter sin vilja tilldelar åt var och en någon särskild gåva. Amen. Den som hade tillfälle att under 60-talet besöka Amerika, USA, kunde inte undgå att där möta den så kallade karismatiska väckelsen. Alldeles efter det att jag hade slutat min tjänst i församlingen här, så gjorde jag en liten kort resa. Den blev kortare än vad jag hade tänkt från början. Och då var också många Jesusrörelser igång i staterna, kom ju hit över sedan, men just då så fanns det där i olika variation. Nu så här 20 år senare så har vi facit, och vi vet att den karismatiska väckelsen blev till stor välsignelse i många och långa stycken. Vi vet också att det var många som upplevde svårigheter i samband med den, och att det till och med blev förbränd mark i många och långa stycken i det släptåg. Och när det gäller Jesusrörelserna, för det var flera, så måste vi säga samma sak där. Det blev till välsignelse för många, men en del av dem gick det väldigt snett för. Och det fanns också en annan rörelse i det här sammanhanget som det gick så galet för, så illa för, att jag inte ens vill nämna om det. En del av er kommer ihåg tragiken i samband med det där. Vi lever nu i 1985, och det finns idag flera så kallade parakyrkliga rörelser. Alltså parakyrklig betyder väl egentligen en rörelse som inte har förankring i de etablerade samfunden eller i de etablerade församlingarna. Och det finns många sådana rörelser idag. Jag ska inte namnge någon, men så mycket vill jag säga att de kommer att gå alldeles fel, de här rörelserna. Det kommer att gå alldeles galet om man nämligen, lyssna nu med hela din varelse, om man nämligen gör samma fel som de här tidigare nämnda rörelserna gjorde. Vad var felet då?
Jo, felet det var detta, att man inte böjde sig inför skriftens undervisning om, som det står till rubriken ur det 12 kapitlet, de andliga gåvorna och deras rätta bruk. Gick det in det där riktigt nu? Allvaret i det. Man böjde sig inte för skriftens undervisning när det gällde andeliv. Det finns faror man kan slå över, sa någon till mig häromdagen i samband med att vi talade om andens dop. Det kan bli fel. Det bästa sättet mot överdrifter, det är att uppleva det sunda, nyktra, det reella på det här området. Alltså att uppleva det skriften talar om. Böja sig ödmjukt och djupt inför skriftens undervisning. Jag kanske måste säga det innan jag går vidare. Och nu är det kanske lite skärpt det här, men jag försäkrar att allt vad jag säger har gått genom mitt eget hjärta. Och jag vågar inför både Gud och människor säga att jag har förberett mig mera i bön för de här mötena än kanske rent intellektuellt. Det har varit en oerhörd kamp inför det, men jag vill ändå ha det sagt att folk kommer till oss ibland och så säger de så här, att hur kan Gud som är kärleken kasta människor till förtappelsen? Har ni hört det där? Då brukar jag svara, det gör aldrig Gud, utan orsaken till att man går förlorad, det är att man går på den väg som leder till förtappelsen. Men det gör inte vi, utan genom Guds outgrundliga nåd så går vi på den väg som drager till livet. Eller hur? Amen. Kan jag få ett amen? Ja. Och det första steget på frälsningens väg, det tar jag när jag lämnar mitt liv i Herrens händer och upplever det primära i tillvaron, en härlig frälsning. Eller som mästaren själv säger till Nikodemus, blir född på nytt. Det här är väldigt allvarligt när det gäller församling och församlingsstruktur. Jesus säger så här i sitt avskedstal, att vi ska gå ut i hela världen och göra alla folk till lärjungar. Och så säger han, lärande dem att hålla allt vad jag har befallt er. Men först ska man alltså göra folk till lärjungar. Det vill säga, innan man kan undervisa om vägen, så måste en människa bliva född på nytt. Eller hur? Man kan ju inte undervisa en som inte är född, en ofödd. Man måste uppleva pånyttfödelsens under. Därmed har jag inte sagt att man inte som förälder ska fostra sina barn i Herrans tukt och förmaning. Men man ska göra det på så sätt att det om möjligt genom Guds nåd utmynnar i en frälsningsupplevelse. För du kanske ska pröva dig själv nu inför Guds ord. Hur är det? Är du född på nytt? Jag har det inte som metodisterna, att jag måste komma ihåg dagen, timman och ögonblicket när jag föddes andligen. Det minns jag inte när jag gjorde det rent bekamligt. Det gör jag inte heller när det gäller den här sidan. Det är inte det primära. Det primära är att jag lever idag, att jag föddes. Det andra steget på frälsningens väg, det tar jag, eller det upplever jag, när jag får erfara dopet i den helige ande. Jag sa här om söndagen att vi som en ÖM-församling har enorma ansvar i det här sammanhanget. Vi har stora arv att förvalta, därför att det var inom ramen för det vi idag kallar ÖM som anden föll första gången i det här landet. Och det gick många år då Philadelphia som fanns i Sverige, i Örebro nämligen. Det gick många år innan då Philadelphia och Örebro var centrum för pingstens rörelse. Inte pingströrelsen, utan pingstens väckelse. Det var först 1913 som Philadelphia-församlingen i Stockholm uteslöt ur samfundet, och så blir pingströrelsen ett faktum. Alltså det andra steget, jag säger det med all den skärpa min själ mäktar,
om det så är det sista jag säger till er. Fem, jag har inget att förlora. Och det är detta, att du måste se till att du får uppleva dopet i den helige ande. Och som en följd därutav, göra den utomordentliga upplevelsen att du får tala Kanans tunga. Ja, men det står ju någonstans att icke talar väl alla i tungomål. Ja, det gör det. Och det ska vi komma till om vi hinner, men man ska läsa det i sitt sammanhang. Det har inte samband med upplevelsen av dopet i den heliga ande, utan det har samband med den andliga nådegåva som jag hoppas vi kan, ska komma in på, gåvan att tala tungomål på olika sätt. Och så vet du att, även om jag inte är kronologiskt rätt nu, så är det tredje steget eller det andra, vilket du vill, det är att man blir döpt i vatten, begraver den gamla människan och uppstår som en ny och så vidare. Och så att man då får uppleva det vi ska syssla med här, de här hastigt flyende minuterna, de andliga nådegåvorna. Församlingen, den lokala församlingen, är Guds instrument. Men för att Gud ska kunna spela locktoner till en i synd fallen värld på sitt instrument, så förutsätter det att det är fullödigt. Det måste för det första vara rent på försoningens grundval. Det måste vara det. Jag vet inte om ni kommer ihåg hur det var förr. Jag minns, jag var ute och reste mycket. Jag har ju rest i flera decennier. Och så kom man in i hem ibland, och där stod en sån där gammal orgel som vi har i läktarsalen i kyrkan. En sån där gammaldags. Och så satte man sig och skulle spela. Men rätt som det var, så var det en ton som var alldeles tyst. Det kom bara luft ur det. Då tog man bort förstycket och så drog man ut stämman, gjorde den ren, satte in den igen och så gör den på ny. Hör ni, det är precis likadant när det gäller församlingen, när det gäller Guds verk. Att försöka verka Herrens verk och vinna själar, om man inte har det rent i församlingslivet som individer och på försoningens grundval, det är dömt att misslyckas. Det går inte. Och för det andra, så måste instrumentet vara uppbyggt på Jesu och apostlarnas lära. Med ett ord, det måste vara uppbyggt efter mönstret. Och här önskar jag att vi skulle pröva oss som församling, som individer och som församling, och se hur det är ställt i det sammanhanget. Huruvida vi är uppbyggda som lokalförsamling efter en mönsterbild som Nya testamentet föreskriver. Man har berättat, Funtinen kan väl korrigera mig, den yngre, om jag har fel, men det har berättats att hemligheten till den undersköna ton som fanns i de gamla äkta Stradivarius-fiolerna, fanns många förfalskningar, men i det äkta, det var en liten detalj, nämligen den lack var med de lackade, och receptet till den lacken, det tog grundaren med sig i graven. Det är alltså väldigt viktigt för oss, mina kära vänner, att instrumentet är rent, men att det är uppbyggt i detalj efter ritningen, efter mönsterbilden, efter Jesu och apostlarnas lära. Och här kommer då både andens ämbeten och de andliga nådegåvorna in. De måste alltså få sin rätta plats. Jag kan inte tänka mig annat än att flertalet av oss har varit med om såna där verkliga, djupgående förnyelsetider någon gång, någonstans. Och när vi har upplevt förnyelsetider, så har vi också erfarit vad det står skrivet här i vers 6. Det står så här, att kraftverkningarna är mångahanda, men Gud är en och densamma. Man har upplevt yttringar
Och så när man har sett de där yttringarna, då har man stått fundersam ibland kanske, kan det här verkligen vara för mig? Eller är det själiska företeelser? Har ni varit med om det någon gång? Och då undrar man, vad är nu detta? Är det ovan efter? Är det andliga nådegåvor eller är det själiska företeelser? Det finns sådana också, det ska man bli Gud bevara sig för. Hörrni, det finns en nyckel här. Nämligen i vers 3, ja, där det står som följer: därför vill jag nu förklara för er att liksom ingen som talar i Guds ande säger förbannad vare Jesus, så kan ej heller någon säga Jesus är Herre annat än i den heliga ande. Hör ni, kära vänner, vad gör jag och vad gör du när jag med min predikan, men i första hand naturligtvis med mitt liv, pekar på kungars kung och säger han är Herre? Vad gör jag då? Jo, då förhärligar jag Gud. Då kan man säga så här, att om yttringarna av det man upplever, förnyelsen, om det förhärligar människor, då kan man vara klar över, här är det inte andliga företeelser som verkar. Men om det förhärligar honom som är skönast framför 10 000, Jesus Guds son, då kan man vara övertygad om, här är det andliga företeelser, andliga nådegåvor som är i funktion. Jaha, så tror jag vill ha sagt det också innan vi går vidare, att man ska aldrig mäta andligheten hos en människa, om man ska ge sig på det företaget, efter de andliga nådegåvorna. Jag får inte andliga nådegåvor för att jag är så eller så bra, utan jag får det för att jag ska bli så och så bra. Det finns en barometer, en termometer, som klart utvisar den andliga halten i ett människoliv. Och det är inte de andliga nådegåvorna, utan det är ingredienserna i andens frukt. Där har du det som ger utslag i det sammanhanget. Får jag bara kort säga också, gör inte det misstaget som en del gott folk gör, att man blandar ihop de andliga nådegåvorna med de naturliga nådegåvorna. Man har hört folk säga att hon har musikens och sångens nådegåva och jag vet inte vad det är allt. Det är ju naturliga gåvor som Gud i nåd har givet, mer eller mindre, för att vi ska i ödmjukhet tjäna honom. Men vi ska inte blanda ihop dem med andliga nådegåvor. Det är så att både Siv och jag sjunger lite granna, tycker om att sjunga och spela. Men vi har 2 söner som inte gör det. Inte här, så jag vågar säga det. Och för om åren när de gick och sjöng där hemma, så var pappa lite elak, och så sa jag det till dem när de sjöng någon sång. Jag kände till att, vad är det för fel på originalmelodin, eftersom ni har en alldeles ny egen. Ja, det där var en liten kortis som inte hörde hit. Vi ska inte blanda ihop alltså de andliga gåvorna med de naturliga. Vi ska tacka Gud för dem båda och använda dem i Herrens tjänst. Tiden går, och för att spara den så drar jag samman de båda första i vers 8, där det alltså står så här: så gives genom anden åt den ene att tala visdomens ord, åt den annan att efter samma ande tala kunskapens ord. Ska vi gå tillbaka lite i Korinterbrevets, i det första Korinterbrevet, och titta i det andra kapitlet på en enda vers, nämligen den 9. Korinterbrevet 2:9. Och här måste jag göra en bekännelse. Den har jag felciterat många gånger, och många predikanter med mig. Därför att det står så här: vad inget öga har sett och inget öra har hört och ingen människas hjärta har kunnat tänka, vad Gud har berett åt dem som älskar honom. Och så har jag sagt, det är vad Gud har berett åt oss på andra sidan, när vi är hemma bärgade för tid och evighet. Och det är ju sant, eller hur? Det är ju inte fel.
Men man ska inte göra som Jehovas vittnen, rycka loss bibelversar och göra läror av dem, utan man ska läsa sammanhanget. Och när man det gör, då ser man av det föregående att vad som här avses, det är Guds visdom. Vi talar så som det heter i skriften, vad inte ett öga har sett och inte ett öra hört, vad ingen människas hjärta har kunnat tänka, vad Gud har berett åt dem som älskar honom. Hör ni, kära vänner, Guds visdom, den är av evighet. Innan jordens grund ens var lagd, så fanns Guds visdom. Och kontentan av Guds visdom, vad är det? Ja, det är försoningen i Jesus Kristus, med ett ord, evangelium. Av allt som Gud har skapat, danat, frambringat, så är försoningen, frälsningen i Jesus Kristus, det allra största och det allra förnämsta. Det är sant att skapelsen är skön, för att inte säga underbar. Och vi vet väl alla hur vetenskapsmännen på sistone via optiska instrument och radiopejling och allt vad det heter har trängt fram i den astronomiska världen. Upptäckt stjärnevärldar, solsystem, galaxer, områden som man bara för kort tid sedan inte hade en tanke på att man skulle kunna finna. Allt detta har vår Gud skapat. Och jag kan väl inte tänka mig annat än att ni håller med mig då jag menar att också vår egen jord är skön, även i sin sommartid, eller hur? Det var väl Carl von Linné som, när han gick över sommarprydda ängar, utbrast: jag såg Gud på ryggen. Och jag häpnade. Men när du ska finna, lyssna med hjärta och öra, när du ska finna Guds visdom i sin allra högsta form, då möter du den inte i det danade, i det skapade, i det jag här har nämnt, utan du finner den på ett enkelt träkors på Golgata kulle, där Gudasonen försonar ett fallet släkte med Gud. Och därför säger, är det Hebreerbrevet 2, hur ska vi kunna undkomma om vi inte tar vara på en sådan frälsning? Så kontentan av Guds visdom i sin allra högsta form, det är försoningen i Jesus Kristus, med ett ord, evangelium. Det fanns en man som ingen annan har fått skriva ner evangeli glada budskap. Jag tänker naturligtvis på Paulus. Och hör ni, han gjorde det utan att fela på ett enda komma, därför att Guds ord är luttrat 7 gånger. Hur kunde han göra det? Vad läser ni när ni läser det judarna kallar för Toran, alltså de 5 första Moseböckerna, eller Jeremia, eller Paulus? Är det Mose du läser, är det Jeremia du läser, är det Paulus du läser? Då har vi det lite olika, du och jag, i så fall. För när jag läser den gamla boken från perm till perm, då är det Guds ord jag läser. Och den uppfattningen tänker jag behålla livet ut. Hörrni, jag var på ett predikantmöte i Korskyrkan, den gamla nämligen. Oj, vad tiden går. Mycket tidigt. Det var redan i början på 50-talet. Så jag har varit med länge. Men jag var pingstpastor på den tiden, och jag tror jag var den enda pingstpredikant som var inbjuden till Korskyrkans predikantmöte. Det var alltså, ja, nu får jag inte säga för mycket, för då avslöjar jag namn, det vill jag inte göra. Men det var i alla fall ett predikantmöte. Och då var det en av de älskade bröderna, han är hemma bärgad nu, som dissekerade skriften. Och så sa han: det här måste vara verbalinspirerat, men se, det här kan ju inte vara. Och så tog man vers för vers och sammanhang efter sammanhang och liksom menade: det här är ovan efter, det här kan inte vara det, det måste vara människotankar. Ja, hör ni, den gamla boken, det är Guds eget ord från perm till perm. För min personliga del är jag fundamentalist från topp till tå. Låt mig få säga det. Paulus får förmedla evangeliet, glada budskap,
Och han gör det utan att fela på ett enda ord, på en enda bokstav. Hur var det möjligt? Hade de första kristna något företräde framför oss senare tider? Jag tror inte det. För tvärtom, därför att det står att kunskapen ska växa till. Fanns det någon mystisk förbindelse mellan Paulus och den eviga världen som vi inte känner till? Det har jag väldigt svårt att tro. Jag tror för övrigt inte på mysticism i samband med andliga världen, alltså i vedertagen form. Jag tror inte det. Nej, jag för min del är övertygad om att bland alla andra andliga nådegåvor som Paulus hade, han var rikt utrustad, så hade han också de här gåvorna, vilka vi har läst i vers 8 i första Korinthierbrevet 12, där det står om gåvan att tala visdomens ord och den annan att efter samma ande tala kunskapens ord. Som sagt, jag har rest i många år och jag har varit i många församlingar, och jag har sett situationsbilder som har varit svåra, prekära, och då har man bett till Gud ur djupet av sin ande, och att Herren ville uppväcka män och kvinnor som hade de här andliga gåvorna att tala visdomens ord, att i rätt läge säga det förlösande ordet som redde ut problemen och la till rätta det som till äventyrs kan vara fel. Gåvan att tala kunskapens och visdomens ord. Nu är det 10 minuter kvar och det är ingen idé att gå in på nästa. Vi ska dricka kaffe om 10 minuter, utan vi tackar Gud för den här lilla stunden, och så beder vi för dem som ligger framför också.